Idag, torsdagen den 14 december, så kan det vara slut med vårt fria och öppna internet så som vi känner det. För att idag röstar den amerikanska motsvarigheten till Post- och telestyrelsen, FCC, om nätneutralitet. Man röstar om att riva upp en reglering som Obama-administrationen satte på plats, som styr och kontrollerar vad internetoperatörerna kan göra med nätet. Och nätneutralitet, det är ett gammalt begrepp. Det går tillbaka hela vägen till 1800-talets telegrafilagar i USA, där man definierade att avsändare och mottagare skulle liksom vara lika inför sladdarna, så att man fick inte lov att hålla på och guckla med vilken trafik som skulle gå var och hur och när och hur långsamt och vad som skulle tillåtas och sådär. Enda undantaget var egentligen den statliga trafiken som hade lite företräde i linan. Och på samma sätt är det med internet. Ända sedan internet egentligen började så har det varit en viktig grundprincip att alla paket ska betraktas lika. Om jag har internetoperatören kom hem så ska de inte gå in och lägga sig i min trafik och se till att jag kan surfa till Aftonbladet men inte till Expressen. De ska egentligen inte ens få lov att styra att det går långsammare om jag surfar till Aftonbladet än om jag surfar till Expressen, utan alla paketen ska vara lika. Med undantag av samhällsviktig information som måste få företräde, och dessutom så gör man en teknisk shaping kan man säga, så att realtidsinformation som ett telefonsamtal till exempel, som måste vara dubbelriktat och i realtid, det får företräde framför en filnedladdning till exempel, som inte alls är lika kritisk att den så. Men det där är en teknisk aspekt av det. Liksom. Låt oss glömma den och titta på marknads- och konkurrensaspekten. För det här är en stark lobby som driver på nu, vill riva upp de här lagarna. För en gång skulle så handlar det förmodligen inte om att Trump vill riva upp allting som Obama har satt på plats bara. Utan här finns det också starka krafter som vill bli av med den här regleringen för att kunna just gå in och styra över nätet. Att man vill styra över den här trafiken, det har vi sett. För jag tror det är 2 år sedan ungefär, så hade vi en incident här i Sverige där mobiloperatören 3 sa, vi säljer datapaket till dig och du kan använda allting på internet utom att du inte kan använda de här IP-telefoni-applikationerna som var populära och som är populära, Skype och Viber och sånt. Utan telefoni tyckte man då, det här när vi ska prata med varandra, det ska vi göra i deras vanliga nät. Det ska vi inte göra i några mobilapplikationer som använder internet. Det fick man backa på. Men nu har vi ett annat fenomen sedan en tid tillbaka med en slags vad ska man säga, man kommer åt nätneutralitet, man skruvar på det här ur ett annat perspektiv, och det är att man tillåter viss trafik lite extra istället. Igen så var det 3 som var tidigt ute och tillät musikstreaming, men bara vissa streamingleverantörer. Så Spotify till exempel kunde jag lyssna på utan att mitt datapaket räknades ner. Jag hade liksom fri surf på Spotify, men inledningsvis kanske inte på Apple till exempel eller på SoundCloud. Sen har man balanserat ut det där, men det är fortfarande så att det är bara de leverantörer som 3 väljer ut som du får lyssna fritt på. Och Nortelia har gjort samma sak fast ännu värre. Där har man förutom fri musiksurf så har man fri sociala mediersurf. Så att du kan surfa hur mycket du vill på Facebook, men du kan inte surfa hur mycket du vill på LinkedIn. Så att där har ju Telia gått in här nu och vrider till konkurrensen på ett högst otrevligt sätt. Och det är ju för att vissa operatörer eller vissa leverantörer och vissa tjänster är mer betydelsefulla för Telia tycker man. Och då får de lite gräddfil medan andra får slå sig fram. Nu tror jag att LinkedIn klarar sig ändå. Men tänk på många av de andra uppstickarna här, om de inte får den här gräddfilen av Telia. Det finns konkreta exempel idag på familjer som har velat kommunicera med varandra via Signal, som är en meddelande applikation. Men när datatrafiken tog slut så upptäckte man att vänta här nu, det enda stället vi kan kommunicera med barnen nu, det är ju på Facebook Messenger. Så då tvingades man över och använda den tjänsten istället. Och det här är jättedåligt. Det är jättedåligt. Och nu kan vi inte styra vad amerikanerna hittar på. Vi kan inte styra vilket amerikanskt internet vi ska vakna upp till på fredag. Men däremot så kan vi styra vad som händer här hemma. Vi kan ligga på våra politiker. Vi kan rösta med plånboken hos våra mobiloperatörer och internetoperatörer. Och välja de som inte håller på och tramsar på det viset som Telia och 3 gör här. För det här är en viktig fråga. Tänk dig själv det internet där du helt plötsligt inte ska kunna komma åt en tjänst. För att din internetoperatör har tecknat ett avtal med
Aftonbladet. Och helt plötsligt så kommer du inte åt Expressen. Det där är skräckscenariot, men det är precis det slutande planet vi ger oss ut på om vi börjar tulla på nätneutraliteten. Så, ögonen på det här nu. Nätneutralitet, viktigt. Gör jobbet.